Alla vill till molnet. Här finns obegränsad kapacitet och lagring. Och du betalar bara för det du använder. Du kan enkelt köra piloter och provtrycka innovationsprojekt. Och effektivt korta tiden från idé till färdig produkt. Allt det här kan de flesta molnleverantörer erbjuda. Det som gör Telia och Cygate annorlunda är att vi alltid börjar molnresan på marken. Vi ser på vad ni faktiskt använder IT till i vardagen och hur vi kan bidra till att leverera mer verksamhetsnytta. Hela tiden med säkerhet i fokus. Molnet kan nämligen inte sväva för sig självt. Din verksamhets IT består av många olika delar som alla måste hänga ihop och fungera tillsammans. Dessutom är det mycket som inte kan eller får flyttas upp i molnet. Vi kan hantera varje liten del i ett komplett IT-bygge. Ända från uppkoppling med fiber, 4G eller 5G, via enskilda enheter och lokala nätverk, till datorkapacitet, lagring och applikationer i molnet. Alltid med utgångspunkt i verksamhetsnytta. För i slutändan är det verksamhetens utveckling du ska fokusera på. Allt det andra löser vi. Välkommen till en molnlösning som har fötterna på jorden. Välkommen till Folknätet.